Hej, mitt namn är Agnes och jag går på dokumentärdistans på Ölands folkhögskola. För mig är utbildningen det perfektaste sättet att utvecklas kreativt under ett år, men också att utvecklas vidare inom det dokumentära berättandet. Det har också gett mig en fantastisk möjlighet att skapa kontakter. Jag skulle säga att det absolut bästa för mig under den här utbildningen har varit just att skapa kontakt med ens klasskamrat och ens lärare som verkligen peppar en genom hela utbildningen.